Vad heter du? Niklas. Kör på, varsågod. Yes. I sit alone singing a song for you. I couldn't pick an already written tune, so I wrote one that I hope will do. I know I'm just one in the line, another young man with a guitar in his hands. But I wrote one that I hope will do. Please let me come along. Sing my song. Oh, it can't be wrong. I really do hope you like what you hear, 'cause I am serious. I want to be there. So I wrote one that I hope will do. Please let me come along. Please let me sing my song. Oh, it can't be wrong. Tack. Har du en udda fågel nu? Och det här är inte en låtskrivartävling, det är en artisttävling. Det var inget artisteri alls i det här. Du talar inte till mig. Och då spelar det ingen roll hur mycket talang du har i rösten eller mycket, hur du begår det som låtskrivare. Det blir ju dött i alla fall. Någon annan ska göra låten, inte du i sådana fall. Mm. Så jag säger nej. Jag tycker inte att det här är det, för det har inte hemma Idol 2014. Vi kommer nog att säga nej allihop här. Men du är sjukt bra. Man skriver inte en sån här låt om man inte har talang. Tack. Tack för att du kom. Tack. Vad heter det? Ja. Mm.